problem. Det blir bra så, eller? No, you cannot drive. Don't tell me how to drive. Always work. Kommer ut, ja. Det är lite så. Ja. Så har jag en sån. Ja, man kan kolla. Ja, vi. Så lite som möjligt. Vi måste kolla. Ja, det är roligt. Kul att se.
Du har gjort Greta på lite ändå. Hej. Sakta. Ja, det går inte fort. Det får man liksom bara inte ha som plan. Nej, det är inte... Va? Är dina besiktningar? Fick du besiktat dem? Jajamän, de är märkta. De är godkända. Ja. Det är nästan larvigt. Hur är det om det är harsenlåsen? Kommer inte du ha kvar när du åker? Lägger. Ja, att de är bra. Det är fint. Alltså, 10 000 kronor är billigt. Ja, men. Du ser här, vet du. Det är bara insekter, ja. Det är lätt. Det var ju en verkstad. Det var en hemma byggt vinglig CNC-press. Ja, men fan, du är ju här är det ett av två portsförgasare. Mm. Ja. Det gillar du. Ja. Du har fortfarande åkt med samma... Ja, jag har beställt en grej för vändaren. Ja. Kommer med tysk ägda brorsa. Han ska ha bästa. Så går det på något på de